Hollow Fire Mike. Hej på allihopa, välkomna till Fire Mike. Idag tänkte jag visa lite collage över de här fyrfota, pälsklädda, långsvansade, även korta djur som älskar att sätta tänder och klor i dig. Det första de bara måste göra. Och en mord i blicken. Ja, ni alla vet ju att jag inte alls gillar dessa katter som ränner i vår trädgård. Så jag har jagat iväg ett par. Så jag har lyckats få det på vilm. Så jag tänker delge och visa er. Ja. Vad som händer och liknande. Jag är snäll mot dem så sätt. Jag misshandlar inte dem, jag rör inte dem eller någonting, jag bara skrämmer iväg dem som de är helt harmlösa, de inte skadar någonting. Men däremot så hatar jag när de är här och ränner i mina land och liknande grejer. Så att på något sätt måste man försöka skrämma iväg dem, så här kommer filmen i alla fall, eller filmerna.
Här var filmerna. Och ni ser, de är helt oskadda och liknande, så att ni kan vara lugna. Inga djur blir skadade i filmen. Men vad ni tycker och tänker och liknande, får ni hemskt gärna skriva i kommentarsfältet. Så ni får ha det riktigt, riktigt gott. Så ses vi i en annan film framöver. Chilling på er!